Vi försöker återskapa en gammal mölla som har funnits här i alla fall sedan 1629. Och den nuvarande kvarnen, vattenkvarnen, byggdes 1758. Och det har tillhört Krapprups gods. Och jag själv har mina rötter här i byn sedan den danska tiden. Och kvarnen har ju varit nedlagd nu sedan 1898. Men jag tyckte liksom att det är ju ett litet kulturarv. Så vi startade upp en ideell förening som har som målsättning att försöka återskapa den här gamla kvarnen. Och vi har också ansökt om att få det kul med. Vilka är de stora utmaningarna? Det är ju att hitta folk som kan veta hur man byggde på förr i tiden med gammal teknik och gammalt material. Och vi har ju förmånen att i styrelsen ha både arkeologer, byggnadsantikvarier och en före detta stadsarkitekt. Så att kompetensen tycker jag att vi har fått tag i. Och sen använder vi då lokala hantverkare. Vad har det inneburit för er att det är ett litet projekt? Det har inneburit att dels har vi fått väldigt mycket hjälp från Lidl och vi har kunnat strukturera upp det och fått så pass mycket pengar så att vi har kunnat göra flera projekt samtidigt. Innan det så var det då ett projekt och så fick vi då försöka hitta pengar till just det projektet. Men nu när det blev en lite större klumpsumma så kunde vi lägga ihop en 4-5 olika projekt och få det att snurra på lite fortare. Hur tänker du att det ser ut när det är färdigt? Då är det förhoppningsvis att vi ska kunna mala så som man gjorde på 1800-talet. Och sen så visa det för allmänheten och skolklasser och